Ramstedt då. Ska bli första trean i matchen. Ja, det blir det. Matthews. Matthews. Oj, oj, oj. Rakt in bland väldigt många. Senast då var Köping som satt alla sina straffkast. Det gjorde inte. Och så en trea på Kall. Mitch Petersen, nummer 10, inne för första gången. Och där har vi... Här så, Larrier. Ja, tre poängare för Hansson. Hittar någon kasta till. Ja, Adam Ramstedt, men det var nog inte tanken egentligen. Här kommer istället då Skyberg som kan... Stokes. Terins. Ja då, Felix Terins. Ramstedt. Där finns det läge för Larrier att 12 poängs ledning Norrköping. Skyberg. Fin, fin boll in under korgen och Stokes hittar inte flack. Där ska han ändå göra poäng. Och... Terens driver igenom. Hårt uppvaktad. Här då har Jackson behöver sänka den här trean. Nu gör han det. Larrier till Terins som sänker den trean. Han får tappa bollen två gånger om men lyckas ändå hålla kvar den samma Terin eller Matthews. Sänk. Friberg. Larrier. Larrier, långskott, han sänker.